Hej på er! Vad är tid? Ja, en minut, 2 minuter sen. God fortsättning, gott nytt år allihopa. Jag känner mig lite ringrostig. Jag sitter hemma som ni förstår. Jag har faktiskt varit lite ledig nu. Och jag tänkte innan, hur ska det här gå? Jag har ju inte pratat politik på flera dagar. Får se om takterna hänger i. Men ni verkar vara på hugget, för det har kommit faktiskt en hel del frågor. Har du gjort? Så att jag kör igång och så kör vi så där spontant. Det kan bli en ganska spännande sändning på det sättet att jag sitter ju hemma. Jag har ju 2 tonårssöner, man vet aldrig vad som kan hända. Om det kommer hem ett gäng kompisar här eller de får för sig att göra något prank eller någonting. Inte helt ovanligt, men vi testar. Dessutom, för att slippa möblera om, så har jag ställt telefonen och min iPad på en strykbräda. Och ni vet hur det är med strykbrädor. De kan enklast bara trilla ihop. Så jag ska försöka att sitta still och inte röra så mycket så att vi har någon olycka här. Men blir det totalt, ja, om allting faller och sändningen bryts, då vet ni varför. Men vi kör, man får liksom ta vad man har helt enkelt. Gott nytt år på er, vad kul. Det är många som hänger med här. Jag fick faktiskt en hel del frågor innan och jag har fått på Messenger som vanligt. En del föredrar att skriva där och det är helt okej, även om man inte alltid hinner läsa. Och på tal om det, när ni skriver meddelanden på Messenger så kan ni se att jag har läst, men jag får så många meddelanden och så fort man har läst någonting då försvinner det i flödet. Så att det är ofta som jag liksom tänker att det där ska jag gå in och svara på sen när jag hinner. Och så hinner jag ändå inte göra det. Men vi kör igång. Vad tänkte jag börja med? Nyårslöften. Har du några nyårslöften, var det någon som frågade? Förresten, innan jag börjar prata ännu mer hur den är, kan du bara göra en tumme upp om ni hör mig okej? Jag har ju ingen proffsig utrustning än så länge. Det är på gång, men inte än. Om någon kan göra en liten tumme upp. Hör ni mig okej? Angela Merkel får jag här. Jag ser lite tummar upp här. Vad bra. Då kör vi på det. Nyårslöften. Det var någon som undrade på Messenger om jag har några nyårslöften. Jag brukar faktiskt inte ha det. Jag är ju sådär gammal nu så att det var lite roligare förr. Men. Jag har faktiskt några år. Jag sprang en mil idag. Det hade inget med nyårslöftet att göra. Men jag ska faktiskt pausa från godisätandet. Jag äter så galet mycket godis den här julen. Och varför ska jag pausa med det då? Ja, men det är mest för att godis tillför ingenting. Det är liksom inte vitaminer, det är inte fibrer. Det är ingenting, det är bara onödigt. Jag är trött på det. Men jag ska väl nog säga att jag kan ändra mig imorgon. Och då ska ni få veta det. Nummer 2. Jag ska lära mig franska. Je parle un peu français, mais il faut que je fais des études encore. Som ni hör, jag pratade franska för många år sedan jag gick i skolan. Och jag har läst ett år i Frankrike faktiskt, men det var i min ungdom. Men jag ska försöka bättra på den och lära mig franska igen nu när jag har chansen att prata med fransktalande i Bryssel och Strasbourg. Nummer 3, jag har en till. Jag ska fortsätta vara en nagel i ögat i Bryssel. Jag ska fortsätta att liksom säga ifrån allt som jag tycker är tokigt i mina utskott. När det ska slängas pengar på saker som inte kommer göra någon nytta. Projekt som bara att kasta pengarna i sjön bland annat. Eller när man inte vågar nämna saker vid dess rätta namn. Eller könsstympning som jag har opponerat mig emot. Att vi har så mycket av det i Europa är ju galet. Till exempel, det finns så mycket, energipolitiken, att kärnkraften ska vara kvar, att om vi ska ha en omställning, det alla kallar för klimatomställning, då ska den banne mig baseras på konsekvensanalyser och fakta och inte vara någon slags, jag vet inte vad. Jag ska fortsätta jobba stenhårt i parlamentet. Det var väl ett bra löfte. Men jag kör igång med fråga, fick lite innan. Sofia, jag såg din fråga innan här också. Vad tycker du om KD? Tänkte på att det inte var länge sedan så de körde samma mobbing som resten av partierna. Och då ska jag bara göra som jag brukar göra. Jag går in på min padda igen så att jag får se hela frågan istället för att kolla i telefonen. Då ska vi se då. Då har den inte kommit upp. Men jag antar det här med att de också, ja, vad ska jag säga? Det är klövet. Jag tycker ju att de har antagit en väldigt bra
Nej, men de har ju styrt om kosan helt enkelt. Det har de gjort. Mycket är ju Ebba Busch Thor initiativ tror jag. Hennes känsla för både opinion men också hennes genuina känsla tror jag. Det får vi ju se. Men det är klart att det känns märkligt att folk som har stått och smutskastat partiet nu vänder då. Va? Men samtidigt är det sunt. Någon måste göra det och någonstans så... Hela den här grejen med att stigmatisera och smutskasta, den är driven från början av vänstern. Tyvärr har inte högern, som jag ser det då, varit starka alls i det här, utan man har köpt det här. Och, så att det har liksom, och sen någonstans så blev ju SD en gemensam fiende. Jag har sagt det så många gånger, det här handlar om makt. Vem vill att det ska komma in en ny spelare på spelplanen? Och ta, ja, ta sin plats, ta någon annans plats vid köttgrytorna. För det är vad politik har kommit att handla om väldigt mycket. Vilket ju är helt fel fokus naturligtvis. Så vad tycker jag om KD? Det är en välkommen vändning, verkligen. Sakpolitiskt i många frågor och naturligtvis inställningsmässigt. För det här är ju helt galet. Jag tror att vi kommer få läsa mycket om det här i historieböckerna i framtiden. Men framförallt, gå inte på... när folk kallar det en det ena än det andra. Och på tal om det så märker jag ju hur argumenten, de tryter ju. Jag är inne på en hel del såna här debattsidor och man är med i lite olika grupper där, och då är det ofta ledande socialdemokrater eller liberaler som lägger ut att ja, SD är ett totalitärt parti och nu hör vi stöveltrampen, ja, ni kan ju allt det där. Så ställer man en fråga, ja, på vilket sätt är vi totalitära? Har du något konkret att komma med? Nej, det blir väldigt tyst. Det har de ju aldrig. Det är ju det. Argumenten finns ju inte. Det är ju det som är... Ja, det är det enda de har. Det är retoriken och ett händelser, enskilda händelser i det förflutna. Nu trillar frågan in mycket här. Andreas, jag vågar inte lita på Ebba. Ebba röstade ja till en mycket generös anhöriginvandring. Ja, det gjorde hon och det ställer verkligen till det. Det kommer ställa till det ända till nästa regeringsskifte, tyvärr. Och det är väl min invändning med KD, att man har vänt, eller rättare sagt i valrörelsen så sa man en sak, man gjorde en annan. Man försökte ge sken av, och därför också tror jag KD stack som en raket. Man försökte ge sken av att man ville ha en begränsad och väldigt kontrollerad invandring. Men på pappret så levde man inte så. Men det har ju handlat om olika falanger i partiet att ta hänsyn till. Det är ju så. Jag kan också känna att det är lätt att vara ute retoriskt nu. Man profilerar sig som parti som tänker på äldre och som verkligen värnar sjukvården. Och det är väl jättebra med omorganisation att man kanske ska ta bort regionerna, det som innan hette landstingen till exempel, för att få en effektivare sjukvård. Men man måste också tala om vad det verkliga problemet är. Eller ett av de stora problemen, och det är att resurserna är ju mycket mer begränsade nu. Vi har haft en invandring, vi har ökat befolkningen. På 10 år har vi ökat med 1 miljon människor. 1 miljon människor, då är det 12-13% eller vad det blir. Det är en ökning som saknar motstycke. Och det sätter ju press. Du kan ju organisera det hur du vill. Det finns nästan ingen som klarar det, helt enkelt. Resursmässigt handlar inte bara om pengar. Men... vet jag inte om jag svarade på rätt fråga där. Okej, om ni hör dåligt helt plötsligt så får ni säga till. Och nu bara trillar in här. Vad tänker du om det som avslöjades om BRÅ? Jag tror jag svarade på den frågan innan. Jag är inte ett dugg förvånad. Man har ju sett de här aktivistiska, ideologiskt färgade tendenserna innan ifrån BRÅ. Och de lyder ju under justitiedepartementet. Och har ju nära kopplingar då till regering naturligtvis och justitieminister. Är det Morgan Johansson fortfarande? Eller har någon annan roll? Han har ju varit integration och inrikesminister och allt möjligt. Men jag tror han är det, va? Ja, jag tror det. Jag är inte dugg förvånad. Det är bara så sorgligt. För det är så man inte löser problem. Genom att mörka, inte tala om vad det egentligen handlar om. Då ska vi se då. Lisbeth undrar, kan EU få igenom att vi tvingas ta emot ännu fler? Ja, så kan det bli. Och jag fick en fråga här innan också. Som handlade just om... Hur Marie-Louise undrade, hur går det med att ena EU-länderna kring migrationen? Det går inget bra. Det var ju en stor, stor fråga i förra mandatperioden. Nu är det som att den har svalnat lite grann för att flyktingströmmen, vi har ju inte det här läget som vi hade 2015, men det man ser nu är att flyktingströmmarna ökar nu igen.
Så att jag tror bara att vi har haft en liten paus och sen så kommer det börja hända grejer. Thomas Tobé har varit ute här i debatten, om det var igår. Thomas Tobé, Moderaterna, sitter också i EU-parlamentet. Han vill ju då att vi ska ha en samsyn på migrationspolitiken. Och det är ju väldigt mycket SD-politik han för fram nu för tiden. Ja, det har ju Moderaterna verkligen svängt och det är vi ju glada för. Men nej, det är svårt. Vi är fortfarande framförallt Visegradländerna med Polen och Ungern i spetsen som inte vill ha tvingande kvoter. Jag tycker inte heller vi ska ha det. Absolut inte, det står inte SD bakom. Utan vi tycker att man ska ta emot efter förmåga. Hur man ekonomiskt och socialt och kulturellt klarar av det helt enkelt. Och därför måste det bli ordning på strömmarna in i Europa helt enkelt. Så att det ser lite tufft ut. Adam, jag vet du har frågat så många gånger, jag har inte svarat på din fråga, men nu ska jag ge ett halvsvar. Adam undrar varför vi röstat för höjd pensionsålder. Och jag är inte insatt i den frågan. Om vi har gjort det så tror jag att det beror på att befolkningen blir äldre. Och då är det ganska naturligt. Om medellivslängden ökar så är det naturligt att man också har en ökad pensionsålder. Det kan vara det. Men det finns ju fortfarande undantag och det tror jag vi står bakom naturligtvis. Men har du förslitningsskador och kan du inte jobba till en viss ålder så ska ju systemet klara av det också. Problemet är ju att pensionssystemet är ju underfinansierat idag. Och sen undrar du också, borde man ha olika åldrar beroende på yrke? Jo, men det kan man ju tycka. Om man jobbat med kroppen hårt, varit byggnadsarbetare hela livet jämfört med någon som sen bara suttit på kontor. Det är klart att det är skillnad, men jag tror inte man ska ha det liksom heller yrkesmässigt eller som yrkeskategorier, utan individuella bedömningar i så fall, om man har åsamkat sig skador och så vidare. Det är nog svårt att ge olika yrkesgrupper rakt av då. Finns det några undantag? Vi har ju våra ballettdansare till exempel. De får gå vid 40, men det är ju otroliga slitningar. Så det kan jag förstå. Håkan undrar, har min syn på EU ändrats sedan jag blev parlamentariker? Jag har fått den frågan innan, jag förstår att ni är nyfikna. Jag förstår ju mer i detalj vad det handlar om. Min grundinställning att EU har blivit en jättekoloss, som jag brukar säga. Det var en gång en god tanke, men som har blivit helt knasig. På så vis att makten har förskjutits ännu mer till EU. Det kostar, man ska göra så mycket nu och det kostar otroligt mycket pengar. I det göds och föds korruption och slöseri och framförallt när pengar inte gör nytta. Jag har aldrig förstått det här. Det finns ju, jag som ekonom är van att röra mig med ordet alternativkostnad. Det du lägger du pengar på en sak, hej Heinrich, god jul. Lägger du pengar på en sak så kan du inte lägga pengar på en annan. Det handlar ju om prioriteringar. Och varför lägga pengar på sånt som inte har någon större nytta? På så vis har min... Och sen har den insikten, jag tror också pratat om att i Sverige så målas det upp som att nationalism är så farligt och svensk nationalism. Och vi ska inte prata om sverigedemokratisk nationalism, att man värnar och tycker om sitt land och värnar sitt land och sina värderingar. Det är något fruktansvärt. Så kommer man till EU, det här har jag i och för sig stött på även yrkesmässigt. Jag har jobbat med väldigt många olika nationaliteter, framförallt europeiska. Men alla är ju nationalister utom svenska, för svenska är det lite smyg tror jag, på ett litet annat sätt. Men alla är nationalister, jag har sagt det innan. Det finns inte en italienare i parlamentet som inte funderar på hur de ska få mer pengar till Italien eller göra bättre för Italien. Svenska däremot vill gärna göra lite bättre för alla andra. Det är min känsla. Men det är klart att man är nationalist. Och det är ännu tydligare när man sätts i EU-parlamentet, trots allt. Så att har min syn ändrats? Nej, jag är fortfarande väldigt kritisk till hela hur man har satt upp allting, hur man jobbar, hur man sysselsätter parlamentariker, hur parlamentariker kan komma med olika uttalanden och man trycker ut resolutioner och visar att man är moraliskt jätteduktig, men sen händer egentligen ingenting. Så att nej, men jag ska återkomma. Som sagt, jag har jobbat ett halvår, träffat många fantastiska människor också kan jag säga.
tycker vi har en sund EU-politik än så länge. Då ska du säga så här. Hur har du generellt sett blivit bemött efter debatter etc? Ja, då misstänker jag att det är just i parlamentet såklart ju. Och även då i debatter som det står. Ja, hur har jag blivit bemött? Nu försöker jag bara krångla in med min dator här igen. Eller sitta med paddan. Jag kan säga att jag faktiskt för det mesta blir bra bemött. Det kan jag ärligen säga. Jag tror det är lite svårt också. Jag är ganska positiv själv. Och jag går gärna fram och hälsar och pratar. Och man förstår ganska snabbt att jag inte är något monster. Om man nu trodde det innan. Jag vet inte. För det mesta bra bemött. Vi blev inbjudna till en frukost några första veckorna. När vi började då i juli månad, det var Miljöpartiet som bjöd in alla andra parlamentariker eller partier, svenska partier då, eller parlamentariker, till en frukost. Men då kom inte Centern, Sossarna, Vänstern och Liberalerna. Men däremot så kom KD och M och Miljöpartiet naturligtvis. Och vi hade jättetrevligt. Och så det är ju bara trams. Jag tror att det där kommer luckras upp lite grann. Det finns en parlamentariker som jag har debatterat ett par gånger som aldrig hälsar. Nej. Och som tittar, ja, som om jag är det värsta hen har sett. Men det får vara hens problem, inte mitt. Jag kommer fortsätta debattera. Jag tycker det är så tramsigt. Jag tycker det är så här sandlådenivå. Vad säger släkt och vänner då? Var det samma fråga? Och den som undrade, det var Mattias som jag inte sa det innan. Nej, men alla har vant sig tycker jag. De vänner, jag hade redan blivit av med en del vänner på grund av mina åsikter innan jag blev partibunden. De flesta i min släkt har varit, tyckte det var lite konstigt i början kanske. Men nu upplever jag att alla är stöttande och sådär. Min pappa har alltid varit en stor supporter. Tack pappa om du kollar det här. Men det har gått bra. Och sen kan jag säga, i början så fick jag ofta höra när jag träffade vänner eller bekanta, ska säga, ytligt bekanta på stan. Jag delar ju inte din värdegrund då. Men de var ändå väldigt nyfikna. Sen fick jag höra att de ändå hade kryssat mig. Så jag tror nog att jag har ändå hjälpt till att få upp ögonen för SD. Jag hoppas det i alla fall. Så bra! Sluta använda hen. Jag vet, jag gör det lite för att retas faktiskt. Men det är ganska smidigt ord i vissa sammanhang. Men jag lovar, jag ska vara lugn med det. Och ja, nu hänger inte datorn med här. Det är så tramsigt. Nu ska vi se. Björn undrade, den frågan skrev jag ner innan för den kom tidigt. Björn undrar, eller skriver så här, med tanke på att det bor över 500 000 svenskar utomlands, var många högutbildade med djupa kunskaper i olika ämnen med barn, har SD funderat på att försöka locka tillbaka några av dessa genom någon slags flytta hem till Sverige igen program? Inte vad jag har hört. Man har inte hört talas om det faktiskt. Får jag kolla upp. Men jag tycker det är faktiskt där. Du sätter ju fingret på någonting väldigt intressant. Att man glömmer bort hur många svenskar det faktiskt är som bor utomlands. Och att många följer. Jag märker ju för sig det att jag får en hel del. Hej, hälsning från Australien och allt möjligt. Hej pappa, nu ser jag att du kollar. Hej, vad roligt. Så att det är faktiskt en grupp som man glömmer bort. Och det är intressant. Och det är många som fortfarande, även om man har bott många år utomlands, så bankar ju hjärtat lite extra för Sverige naturligtvis. Så att nej, det jag vet däremot är att om man har bott utomlands, jag har ju min kollega Charlie Weimers som jobbade i Bryssel för Lars Adaktusson, och då var ju han och hans familj skrivna i Bryssel, och när de ville flytta hem sen, när han blev EU-parlamentariker för Sverigedemokraterna, då var det nästan omöjligt. Det var otroligt svårt, så att det jag vet är att det är jättesvårt att flytta hem igen. Det är ju lite märkligt. Nu minns jag inte exakt vad det var, men det var mycket krångel med Skatteverket och skriva sig och köpa hus och allt vad det nu var. Så att nej, jag vet inget sånt, men jag tycker att det är en bra, det var faktiskt en intressant fråga Björn. Och då får jag nästan fråga dig, är du sugen på att flytta hem igen? Då får du gärna svara på det i kommentarsfältet, är du sugen på att flytta hem igen? Då ska vi se. Johan undrar, hur utbrett tror jag att det är med skuggsamhällen i Europa?
Ja, det beror på vad man menar med skuggsamhällen. Om man menar att man inte vet om att människorna finns eller att de befinner sig illegalt eller på det sättet lever lite utanför majoriteten eller så. Om man menar det, ja det har ju absolut blivit vanligare naturligtvis med Schengenavtalet och med att man får röra sig fritt mellan de europeiska länderna. Det är ju också många, allt fler illegala som tar sig från icke-europeiska länder in i Europa. Jag vet att Frankrike har väldigt stora problem. Jag vet att Paris har stora problem med hundratusentals. Nu är det en stor stad, men hundratusentals illegala. Och de får ju betraktas som illegala migranter. De får ju betraktas som att de lever i skuggsamhälle. Jag tror att det är vanligt. Jag tror att det är vanligare i Sverige tror jag tillhör en av extremerna. Jag gissar att Frankrike är en av dem, men det här har jag inte siffror faktiskt. Men jag tror inte att det förekommer i länder som har lite mer självbevarelsedrift och kontroll. Som till exempel Polen, som man alltid nämner som ett skräckexempel för allting. Så jag vet inte. Jag tror att det förekommer i de flesta länder. Jag tror att Sverige är ganska extremt. Jag tror att Frankrike är ganska drabbat. Jag tror att Italien är ganska drabbat. Om man får kalla det så, det kan ju vara självpåtaget också. Men det beror lite grann som sagt på vad man menar också med skuggsamhälle. Vi har ju ett väldigt segregerat samhälle. Och det är det nog fler länder som har. Vi har ju varit innan väldigt förskonade från det. Förskonade, vi har bedrivit en annan politik helt enkelt. Men det var många år sedan. Menar alla de som inte syns i statistiken, säger Johan nu. Ja du Johan... Vet inte. Sverige brukade ju vara ett land som hade full koll på allting när det gäller statistik, när det gäller invånare och så vidare. Det är svåra att kolla nu med de här öppna gränserna. Så att jag tror att det finns ganska många som inte syns i någon statistik. Jag tror att det är ganska vanligt helt enkelt. Jag tror att det är lättare i Sverige för att det är lättare att få bidrag även om man inte är legal på det sättet. Men även om man inte får vistas här så kan man ändå uppbära bidrag. Så att vi har ju helt klart ett samhälle som gynnar den typen i alla fall. Då ska vi se. Belgien extremt, säger någon här. Det är möjligt. Jag vet för lite om Belgien faktiskt. Jag får kolla upp det. Det är en intressant fråga. Då ska vi se. Jag pratade om KD innan, vad jag tyckte om dem. Sen fick jag en väldigt omfattande fråga här innan också. Fördelar och nackdelar med invandring. Ja, då måste man ju fråga sig, det finns ju både fördelar och nackdelar naturligtvis. Och återigen, när man pratar invandring, då måste man måste särskilja på invandring och invandring. Det är en stor skillnad på kvalificerad arbetskraftsinvandring till exempel och asylinvandring med väldigt lågutbildade personer. Det är en väldig skillnad om man då pratar om att man ska få in människor i samhället och i arbete och så vidare. Det är också skillnad på vilken kultur man kommer ifrån. Det är mycket lättare att ta emot invandrare från Norge än från Somalia om man tittar kulturellt sett. Och ni vet den här kulturella värderingskartan som finns där Sverige är i ena hörnet som en extrem uppe högt upp i det högra hörnet. Och sen är Somalia bland annat långt ner i det vänstra. Så vi är väldigt långt ifrån varandra kulturellt sett. Och fördelar är ju naturligtvis att människor kan flytta på sig. Man kan bli kär i någon i ett annat land och få röra på sig. Man kan vara väldigt kvalificerad yrkesmässigt och behövas någon annanstans. Det är naturligtvis fördelar. Invandring för ju med sig bra saker på sikt naturligtvis kulturellt. Man vidgar vyerna och så vidare. Det finns väldigt många bra duktiga invandrare, företagsamma och såklart på alla möjliga sätt. Och så finns det också det motsatta, de som egentligen inte vill vara här kanske, eller här för bidragen, det får man vara ärlig med. Vi har ju ett system som tyvärr inte skiljer på det särskilt bra. Och sen så får man ju fråga sig, för vem är det bra eller dåligt? Är det för den enskilda individen? Ja, då är det säkert bra för många. Frågar man för samhället? Jag måste ju tänka som politiker och jag är ju även det som människa. Tänker ur ett samhällsperspektiv hur vi ska få ihop det här. Och då har vi ju den stora springande punkten och det är ju volymer naturligtvis. Volymer, volymer. Man kan inte ta emot hur många människor som helst med
Så kulturellt olika bakgrund, olika förutsättningar, ta människor med låg utbildning, lågt humankapital, tro att det ska gå väldigt smidigt och enkelt att ta sig in i ett högteknologiskt, ganska avancerat samhälle som Sverige är. Det glömmer man faktiskt bort. Att det, eller många tycks tro att alla länder ser ut som Sverige mer eller mindre. Men det är ju inte så. Och här har vi ju tagit oss vatten över huvudet, jag brukar säga det. Jag är inte emot invandring per se, men jag är emot en otroligt ansvarslös invandringspolitik. Den som har förts nu i några årtionden. Och då handlar det om allt ifrån vem man har släppt in, man har inte koll på vem man har tagit emot. Det har varit för lätt för att få medborgarskap till exempel. Man har inte ställt krav. Nu hade jag, och på tal om det, hade jag en diskussion på Facebook nu i veckan. Regeringen, jag hörde på nyheterna och då annonserades att regeringen nu ska utreda om man kan ställa krav på att en invandrare eller migrant ska lära sig svenska för att få socialbidrag. Tyckte jag märkligt att det inte har ställts innan, men då var det några som upplyste mig om att det där kan man ställa redan idag. Så jag vet inte om jag vet faktiskt inte om regeringen bara gör en liten fuling här och försöker få oss att tro att de har kommit på något nytt nu för att blidka opinionen, eller om det är någonting på marginalen, något man ska strama upp. Men det borde ju vara självklart, tycker jag då. Och det är sånt jag inte begriper. Och de här med kontrollerna, ja, men ni vet ju själva, det har ni ju säkerligen följt med att vi faktiskt hade en irakisk försvarsminister, var det va? På on the payroll, alltså, som uppbär bidrag från Sverige. Ja, och sen har vi nu med en afghansk minister också. Vars mamma, tror jag, som är död, fortfarande får pension utbetalat och sådär. Ja. Och det säger en del om att systemet inte håller, samtidigt som vi då utförsäkrar människor som egentligen behöver det här skyddsnätet. Så det är det som är grundproblemet. Vi har ju inte ett system som är rustat för detta. Vi har sett vad liksom varit för stormaskigt. För många har kommit igenom här. Så fördelar och nackdelar med invandring. Massa bra invandrare välkomnar jag självklart. Men vi måste tänka på volymer. Det är ohållbart att ta emot för många. Och vi måste också vara beredda. För det är någonting annat. Vi pratar så mycket om att Sverige är så sekulära och vi är jämställda och vi är så moderna på alla sätt. Men när det gäller att sätta sig upp då, säga nej till hedersförtryck eller hederskultur eller könsstympning för den del. Då relativiserar man bort det. Och så kan vi inte ha det. Och ju fler vi blir, desto tuffare måste det bli om våra gemensamma regler och värderingar. Det är nog många som får bidrag utan att vara kvar i Sverige, säger Johan. Ja, så är det. Det har ju också blivit en sport och det har jag fått. Nu vet jag, har ingen statistik på det, men jag har hört talas om det. Att man kommer hit även då i, vad ska man säga, pensionsålder, tidig pensionsålder. Får pension och då får man äldreförsörjningsstöd, vilket ju är nästan 14 000 i månaden, tror jag. Skattefritt. Så får man det och så åker man hem igen. Då lever man gott i var det nu kan vara någonstans. Jag ska kolla de andra frågorna, men det var ju stor. Jag vet inte, för att det här med invandringen såklart. Man måste titta på hur det påverkar kulturen, hur det påverkar ekonomi och så vidare. Vad vi gör nu, vi bygger bara upp spänningar i samhället och människor som känner sig utanför. Och en fullständigt ohållbar ekvation. Och så passar man på då från migrationsivrare att påstå att det är rasismen som är hotet. Nej. Sverige är i grunden inget rasistiskt land. Släpp det, men det vet ju ni också. Då ska vi se då. Ja, sen fick jag en fråga. Vart ska förföljda kristna ta vägen? Bra fråga. Man kan ju tycka att, eller jag tycker framförallt att kristna borde ha en fristad i Europa. Att det är trots allt i grund och botten har vi en kristen tradition och kultur. Så man kan tycka att det skulle vara otvetydigt så att i kristna hör hemma i Europa och får ha en fristad här. Men nu är det ju så galet att även i Europa blir man förföljd som kristen. Och det är faktiskt den mest förföljda religiösa gruppen i världen. Är det någonting som ni någonsin hör vår regering prata om?
eller andra partier förutom möjligen, förutom SD. Det har ju faktiskt Charlie Weimers, min kollega, honom ska ni följa. Han för en gedigen kamp för kristna i Mellanöstern där de är mest hotade. Men naturligtvis, och jag brukar säga själv, jag är inte religiös, jag är inte troende på det sättet. Men jag är väldigt medveten om min kristna värdegrund, mina kristna traditioner, mitt kulturarv helt enkelt. Tror jag är jätteviktigt. Det kommer jag aldrig förneka. Jag älskar kyrkor. Jag älskar julen. Jag älskar våra, ja, i grund och botten, många kristna traditioner. Jag vet att det går längre bak än så. Det är inte bara kristendom. Men jag tycker att det är väldigt viktigt. Och något som vi ska värna helt enkelt. Så följ Charlie Weimers. Han är grym. Han finns också på Facebook. Min partikollega i EU-parlamentet. Ja, sen undrar Örjan, vilka andra länder inom EU har problem med unga män från Mellanöstern? Frankrike vet jag. Och de har Mellanöstern, de har mycket, många som har kommit ifrån Algeriet och förrätta franska kolonier. Men annars tror jag även här i Sverige ett tyvärr ett sorgligt exempel på problem med unga män från Mellanöstern. Och de växer ofta upp, även om man är född i Sverige, så växer man upp mitt emellan två kulturer. Eftersom deras föräldrar oftast har blivit uppmuntrade att bevara sin kultur fullt ut, inte assimilera sig, så får de det väldigt kämpigt och hamnar i ett, någon kallade det, jag hade ett ganska bra ord för det här, mellanförskap. Alltså man hamnar mitt emellan. Och jag tror också det blir väldigt krock med vår mesiga, vår dialogkultur och ta hand om och så vidare. Va? Det blir en väldigt krock mot många kulturer eller många tänket som man har i Mellanöstern. Det går liksom inte att fika bort problemen på samma sätt när man kommer ifrån. Man är auktoritärt uppfostrad som många är i de här kulturerna. Nu generaliserar jag, jag vet att det är olika. Men det är klart att det blir en väldigt kulturkrock med det svenska samhället. Och lägg till då att svensk polis faktiskt inte gör någonting, inte har haft befogenheter. Men idag träder en ny lag i kraft. Och det att man inte får ge sig på blåljuspersonal hur som helst, utan det kan ge upp till 4 års fängelse. Mycket bra! Skulle vi haft för länge, länge sedan, något som SD har motionerat för. Så det är jättebra. Vad tycker du om flerbarnstillägget? Kanske något att ta bort. Flerbarnstillägget är så mycket annat, det fungerar om man ska få en befolkning, att stötta en befolkning eller föräldrar som har kanske 1, funderar på 2 barn, 3 barn. Men när du har 7, 8, 9, 10 barn och sätter i system att det är din försörjning, så är ju inte riktigt det svenska samhället uppbyggt. Och där kvinnor i svenska samhället, bra eller dåligt, men det är väl det system vi har. Det är ju att även kvinnan är ute och jobbar och man skaffar inte 8 barn om man inte kan försörja hela familjen. Men så ser det inte ut idag, så där kanske man skulle fundera på, vi får väl se. Det är svårt, man måste vara lite pragmatisk helt enkelt, fundera på hur det slår. Ja, kan det vara så att många partier vill ta in ett max antal nyanländer som det vanligtvis tenderar att rösta? Nu säger jag inte slutet på frågan, men då brukar det vara S och så vidare. Men jag har ju hört det där, en del säger att det är att ha hög invandring och migration, det är valboskap, och jag tycker det är sånt, ja, men det är ett hemskt uttryck, man kallar människor boskap, så jag gillar inte det. Men, nej, men man börjar ju undra. Om man börjar undra varför i alla fall. Man har ju åtminstone inte tittat och funderat på konsekvenserna av invandringspolitiken. Det kan man inte ha gjort helt enkelt. Det är väldigt svårt. Jag tror att det är individuellt. Jag tror inte man kan säga heller att det är en syn på saken. Men jag tror inte det här med att man vill ge, att man vill sänka gränsen för medborgarskap när man väl befinner sig i landet, eller ska vara lätt att få rösta i riksdagsvalet och så vidare. Det är såklart, det hänger väl såklart ihop med vilka som det gynnar naturligtvis. Visst är det så? Hoppas du Donald Trump vinner valet i år? Jag hoppas ju att, ja, vad ska jag säga, demokraterna är ju på helt fel spår, så mycket kan jag säga. Donald Trump lämnar ju mycket att önska. Men det är helt enkelt så att demokraterna är inte bättre. De har gått snett, de har snöat in sig på identitetspolitik och rasism och massa märkliga saker som man har. Man är inte ute för att lösa problem helt enkelt.
tycker jag då, på rätt sätt. Och ja, så på så vis, om det är alternativet, någon av de dåliga demokraterna, så tycker jag faktiskt det. Och de har ju, tittar man på siffrorna, man gillar Trump eller inte, men tittar man, de har ju bättre sysselsättningssiffror än på många, många år. Och framförallt har ju sysselsättningen ökat för det man kallar spanska communityn och svarta. Och det är ju väldigt glädjande. Det har varit stora utanförskapsgrupper innan. Så att någonting bra gör ju han, den gode herr Trump. Jag hoppas Donald Trump vinner, säger André. Ja, då ska vi se då. Då får jag gå in på datorn här. Hur kommer det sig att anhöriginvandring innefattar en hel släkt? Ja du, jag vet inte faktiskt. Det är en bra fråga, den är konstig. Vad tror du om det nya partiet Nyan som tydligen har blivit godkänt och ska vara med vid nästa val, undrar Kim. Ja, vad tror jag om det? Jag tror inte att de kommer så långt, för att muslimer är ingen. Det är ju då ett muslimskt parti som vill värna muslimska rättigheter. Man vill egentligen ha särlagstiftning för muslimer. Man vill egentligen kalla klassar det mesta som diskriminering om inte muslimer får lite förtur och lite ja, särbehandling ska jag ju kalla, inte förtur utan särbehandling och så vidare. Jag tror inte på det. Jag tror att det finns, dels tror jag det finns många sekulära muslimer i Sverige. Dels så är det inte en grupp. Men så finns det en annan viktig anledning också. Det är att det finns partier idag som redan fångar upp de här grupperna. Och det är ju Socialdemokraterna och det är Centerpartiet. Miljöpartiet tror jag. Socialdemokraterna och Miljöpartiet främst. Men även Centern har en hel del islamister i sitt parti, och Socialdemokraterna slöt ju för ganska många år sedan någon slags överenskommelse med något av de muslimska förbunden att man skulle gynna muslimer och se till att få in muslimer aktivt i partiet. Så de har ju ett särintresse där, de har ju identifierat det som en viktig väljargrupp helt enkelt, och det tror jag gör att Nyans inte kommer ha någon chans. Sen verkar inte Nyans, jag har sett att en del har varit inne och diskuterat med dem på Facebook och ifrågasatt det här med slöjor på små flickor. Då pratar vi väldigt små flickor. Men den diskussionen, den kan de inte ta. Utan allting avfärdar de som rasism och att de tycker att de ska få bestämma själva. Så här ser vi väldigt tydligt egentligen de stora olikheterna. Vad tycker du om att Sverige blivit ett skatteparadis för de riktigt rika med borttagande av fastighetsskatt, förmögenhetsskatt och så vidare? Säg till slutet på frågan. Vad tycker jag om det? Ja, fastighetsskatten gillar jag inte. Jag förstår inte, om man nu köper ett hus och kämpar för det, varför ska man straffas för att huset stiger i värde? Den förstår jag inte på. Förmögenhetsskatten, ja nej, men det är fascinerande. Det är fascinerande, jag är kluven där. Jag kan tycka å ena sidan, om du sparar, sliter och kämpar, varför ska du inte kunna ge, när du sen går bort en gång, kunna ge det vidare till dina barn? Varför inte? Varför är det statens rätt och tillgång? Samtidigt ökar det klyftorna naturligtvis. Så att jag är kluven där. Jag är å ena sidan ganska liberal när det gäller skatter och så. Men jag tycker att det ska finnas någon rim och reson. Man kan säga att det är fascinerande att det är framförallt Socialdemokraterna som har varit med att, de här stora reformerna. Så att om ni tror att Sossarna på något vis är partiet för dem med inte jättestora resurser, så kanske ni ska tänka om. Men det är en bra fråga. Jag får nog faktiskt återkomma till den. Vet jag inte om... Jag tror inte SD som parti har några... någon vill ändra någonting där. Är det inte dags att totalförbjuda fyrverkerier, undrar Maria? Allt har sin tid. Det finns många skäl att förbjuda vilda och tama djur, skräms och så vidare. Åh, det är också en svår fråga. Igår när vi hade nyår här, så var jag bor ju i Höllviken, då tänkte jag när jag gick ut så här, det är nog 1 miljon som bränns nu här ungefär. Det är helt otroligt, så mycket fyrverkerier. Och jag själv gillar inte smällar och höga ljud. Så jag förstår ju hundar, jag förstår hundägare. Å andra sidan, ska vi inte ha lite kul ibland? Det måste vi ju kunna ha. Va?
Jag förstår att det är jobbigt för hundägare och jag tycker inte om det här att man börjar 2 veckor innan och så smäller man dagen efter och man får absolut inte slänga smällar och annat efter människor och djur. Naturligtvis, det måste ju vara ordning och reda och inte som på Möllevången där jag firade nyår för ganska många år sedan där det var i Chaparral. Det sköts raketer liksom på tvären och det var helt crazy. Så att nej, jag tycker nog inte det, men man ska verkligen hantera det respektfullt tycker jag. Sally undrar om människor bestämmer själva sina inkomster, så jag är ganska övertygad om att samhället skulle må bättre. Vårna jäklar, jag kan inte se slutet på frågan. Ja, men förmodligen, du har lite, jag tycker att du har en poäng där. Och framförallt tror jag, om folk vet vad pengarna går till, då blir man mer engagerade. Så att det är viktigt. Jag tror också man skulle ta mer ansvar om man fick ha mer pengar i plånboken själv. Att man hade större ansvar. Får man större ansvar så tar man större ansvar helt enkelt. Så är det ju. Kommer ni att försöka gå med åt vänster eller höger för att attrahera andra väljare? Ja, men det är det som är grejen med Sverigedemokraterna tycker jag. Att vi går, försöker inte gå rent allmänt i någon särskild riktning, utan vi har stått väldigt stadigt. Jag vet att det har pratats om abortfrågan, där vi har ändrat lite grann. Och vi har haft någon annan sån fråga. Men i övrigt står vi väldigt stadigt. Jag skulle säga faktiskt att vi är ett gott mittenparti. Vi är ganska liberala när det gäller ekonomiska frågor. Vi är konservativa när det gäller värderingsfrågor. Och vi är ju för en trygghet, en välfärd i grunden. Det ska finnas en trygghet för alla medborgare. Där är vi för. Så att jag skulle säga att vi är någonstans i mitten faktiskt. Vi betraktas ju, eller beskrivs ju alltid som extrema. Och det är en annan sån här fråga som jag alltid brukar fråga. Eller ställa motfråga, vad är det som är så extremt då? Det får jag aldrig något svar på. Det finns ju ingenting. Det är det som är så roligt. Eller galet. Så säg det till när ni hör det. Läs partiprogrammet. Det finns inget extremt i Sverigedemokraterna. Bara väldigt sunt. Jag hade inte gått in i det här partiet annars. Och så har vi ärva överför att du ska väl lägga ner dem på grund av skatt. Nej, men det tycker jag är en sak. När det gäller att handla, ärva företag, det tycker jag absolut att man ska göra. Gud, det ska man kunna göra. Vore det galet? Det kan man väl göra nu, va? Mm. Vad är ett rimligt bensinpris enligt SD? Undrar Ove. Ja, men det är svårt att säga, men det ska ju inte upp. Och vi har ju lagt förslag på att sluta med den här indexeringen åtminstone. För nu finns det en index som gör att bensinpriset ökar successivt år efter år. Och det är galet. En väldigt stor andel av priset som är skatt också. Man måste kunna leva på landsbygden. Det är klart att man kan bli bättre. Jag själv cyklar ju faktiskt, men jag bor ju... Jag flyger ju andra sidan varje vecka. Men när jag är hemma så cyklar jag allt jag kan. För jag tycker det är onödigt att ta bilen. Jag tycker det är skönt att röra på mig. Så det är väl bra om folk kan göra det. Men de flesta... Okynnes åker ju inte, tror jag, längre sträckor, utan det är ju för att man men man har ju ett jobb att sköta, man har barn som ska hämtas på dagis och det måste man ju kunna röra sig. Det är en del också, en grunden till att vi ändå kan jobba och vara aktiva. Tror du SD förlorade procent när Jimmy Åkesson innan valet satte partiet långt till höger? Vet inte. Jag tror att det var en svår skala det här med höger-vänster, för det beror ju på vilket perspektiv man menar. Vad är höger-vänster egentligen nu för tiden? Vi betraktas ju som extrem höger för att vi vill ha nollinvandring i stort sett just nu. Gärna nettoutvandring, och det är ju för att vi har för stora problem som det är just nu helt enkelt. Och då betraktas vi som extrem höger. Men det är ju bara svenskar eller inte svenska partier som är extrema åt andra hållet. I en internationell kontext är ju inte det en extrem åsikt på något sätt. Så att jag vet inte, kanske jag var förvånad, men jag minns inte riktigt kontexten och hur skalan, om det var Galtanskalan eller om det var traditionell vänster-höger. Jag minns inte det, men jag kommer ihåg det var under SVTs utfrågning. Vilket val började rösta på SD och vad var droppen? Kunde du vara öppen med det eller kom det som en överraskning för, nu ser jag slutet Frida, men för din omgivning gissar jag att det står. Jag har röstat på SD i 3 riksdagsval. Och för att jag har sett länge, jag har ju följt de här utanförskapsområdena. Min älskade bror bodde länge i
Tensta, Rinkeby, många år där. Jag har själv bott i Rinkeby. Jag såg hur politiken förstör de här områdena helt enkelt. Jag har träffat många människor som är desperata, som bor där och som är desperata. Och jag har sett att det inte fungerar. Sen är jag också ekonom, så jag förstår att det här ekonomiskt inte går ihop. Man kan inte ta in för många människor med lägre försörjningsgrad men högre behov av omsorg och välfärd helt enkelt. Den kalkylen går inte ihop, varken kortsiktigt eller långsiktigt, och det har inte blivit bättre. Jag läste Tino Sanandaji häromdagen, och då vill jag minnas att det stod, jag tror jag minns nu, att efter 9 år i Sverige är det bara 29% som är i jobb eller sysselsättning. Tänk då att vi har tagit in 1 miljon människor på 10 år. Då förstår man att det inte går runt ekonomiskt, och någonstans är inte det här politikernas pengar, det är era pengar. Det är era pengar som läggs på det här. Jag tycker inte man har rätt att göra så. Och framförallt är ju den yngre generationen, det är de som kommer drabbas ännu hårdare. De äldre drabbas idag, men även de yngre, som vi ger helt andra förutsättningar än vad vi har haft. Hej Rickard, god fortsättning. Stämmer, säger Frida. Vi ska se här, vad är klockan? Åh, gud, den är 17 minuter över. Jag måste sluta nu. Jag frågade min äldste son innan här om han hade något tips. Då frågade han, eller han frågade mig, mamma, hur länge tänker du köra idag? Nej, men jag försöker hålla det till en halvtimme. Nej, jag tycker du ska köra 45, sa han. Bra, då ska jag sikta på det. Men nu är jag några minuter över. Ska jag ta en sista fråga? Jag ska kolla mina anteckningar bara, eller om jag säger någonting bra här. Ja, jag tar en sista fråga, för nu ser jag dykt upp på skärmen här. Vad anser SD om EU-jordbruksstöd? Visar vi Sveriges självförsörjning av livsmedel och beredskap vid en eventuell kris? Sedan vi gick med i EU har vårt eget jordbruk minskat dramatiskt, och ett återskapande av ett självförsörjande av livsmedel skulle kräva en omfattande stöd. Vi vill ha bort jordbruksstöden. Vi vill ju ha bort, det vill säga att EUs stora budget på 1700 miljarder ungefär, där består ju, ja, kom inte ihåg nu, 70% tror jag av de här olika fonderna, där jordbruksstödet då är en stor del. Och vi vill ju ta bort allt det där. För att de här omfördelningar av pengar, för det är vad det handlar om, de gynnar stora markägare, de gynnar det, ja, nu Storbritannien fortfarande med, men vi brukar ha det här exemplet att den största bidragstagaren när det gäller de här jordbruksfonderna, det är den brittiska kungahuset, den brittiska drottningen. Och det är ju inte så att hon har massiv köttproduktion eller så, att hon äger en massa mark helt enkelt. Man har också visat att, jag tror det var Tjeckien, återigen, jag är inte säker, jag tror det var Tjeckien, där har det visat sig att det är bara några få som får, några få stora, kan nästan kalla det oligarker, som får det mesta av stödet. Så det gynnar ju inte småjordbrukare i första hand, det gynnar ju inte biologisk mångfald och allt man pratar om, utan det här handlar ju om, jag tror att Frankrike är också en väldigt stor mottagare. Vi är emot att vi ska skyffla pengar fram och tillbaka. Vi tycker självförsörjningsgraden borde upp i Sverige. Vi vill kunna stödja jordbruk och landsbygd, men vi tror att vi gör det mycket bättre med egna pengar istället för att skicka våra tiotals miljarder till Bryssel, och sen får man regionalt söka tillbaka bidragen och få mycket mindre tillbaka. Det tycker vi är knasigt. Och mycket av stödet slår också fel. Det slår ut egenföretagare. Det blir, liksom, det blir en snedvriden konkurrens bland annat. Så att vi är ju för att man tar bort det helt enkelt. Det är bara dyrt att skyffla pengar fram och tillbaka. Vi kan samarbeta kring handel, kring terrorism, säkerhet, yttre gränsskydd, utbildning. Det finns många saker vi kan liksom samarbeta kring. Jätteviktigt. Men vi behöver inte hålla på och skyffla pengar fram och tillbaka. Det bara försvinner i byråkrati, onödiga projekt, slöseri med skattebetalarnas pengar. Tack för ännu en trevlig och informativ direktsändning, Jessica. Tack så mycket, Pia. Jag tror vi avslutar med det. Hörrni, jag hoppas att ni får ett fint 2020. Nu kör vi vidare. Gott nytt år, Magda. Och jag hoppas att ni hänger med nästa gång också. Ha det så bra.